Trevligt att få vara här idag. Jan-Erik Solhem heter jag och jag är här med min kollega Peter som sitter längst bak i hörnet där. Och, eh, vi tänkte köra en liten eh, photo walk med er efter lunchen eh, där vi går ut och kartlägger lite gator här runt omkring. Men först en liten snabb eh, genomgång av Mapillary. Eh, Och Vi är då alltså en tjänst för att crowdsoursa gatubilder. Som den här bilden i Dubai, tror jag den är tagen. Och, um, så att vi crowdsourcar in bilderna från vilken kamera som helst, så länge de är geotaggade. De flesta kommer från smartphones, iPhone, Android. En del kommer från actionkamera och en del kommer från ja, vad nu folk råkar ha runt omkring i världen. Um, och sen så plockar vi ut information från de här bilderna automatiskt och så skapar vi kartdata av det. Och sen tillhandahåller vi bilderna och kartdatan öppet för alla att använda. Så idag har vi kartlagt ungefär 2,1 miljoner kilometer runt omkring i världen i 190 länder. Och eh, för ett par dagar sedan så passerade vi 100 miljoner bilder. Så det var en liten milstolpe för oss. <coughs> um, här är ett exempel, San Francisco är helt kartlagt. Eh, varenda liten hörna är kartlagd eh, med bilder i alla riktningar. Så man kan se alla husfasader, alla gator. Allting finns eh, fritt tillgängligt på, på webben. Men mitt favoritexempel här i Sverige är Helsingborg där staden var väldigt tidigt ute med att ta sina egna bilder som de hade på gator när de har gjort inventeringar och andra arbeten. De har lagt upp dem på Mapillary. Eh, Och Sen så råkade det komma ett par så här tekniska konsulter som har varit runt och samlat in bilder i sina jobb. De har lagt upp dem på Mapillary och sen finns det en lokal community av människor som tar bilder på stan. Och alla de här källorna då ligger tillsammans i ett enda dataset där man kan röra sig fritt mellan de här bilderna. Och, och varför gör man då det här? Jo. Det som inte alla vet men, men folk gör helt sjukt sjuka grejer i, i kartvärlden. Och vi som är ganska nya i det här vi blir ju liksom chockade med jämna mellanrum eh, när vi inser eh, vad folk egentligen håller på med. Så, i, I grund och botten så var det liksom en vision av att kartlägga världen med bilder så att alla kan titta på alla platser. Um, och Sen så fattade vi liksom att ja, men det finns faktiskt ett behov av kartdata utanför de här eh, Google-silon eller Apple-silon. Det är ett, få, ett fåtal stora bolag som köper upp alla resurser i kartvärlden och låser in det. Och Alla andra som är utanför de har liksom ingen data alls. Så Då tänkte vi, att då kan vi kombinera det här. Låta vem som helst ta bilder, kartlägga världen med, med foton men också skapa kartdata, och så gör vi det här som en tjänst som alla kan använda. Och den här datan. Um, och Tittar man då på gatubilder som är... Um, det är inte alla som vet att men gatubilder är den huvudsakliga källan, rådata, som man använder när man bygger kartor. Vi tar reda på var ligger vägarna? Var har vi, vad kan vi säga om den här vägen? Var ligger det här huset? Var ligger nummer 14 på Storgatan? Och så vidare och så vidare. All den här informationen. Var får man lov att svänga vänster och höger? och så vidare, Hur fort får man köra? Allt det här kommer från bildmaterial. Så att, det är därför Google kör sina Street View-bilar. Det är därför Apple har börjat köra sina bilar nu, för att de vill kunna bygga features som, där de själva har kontroll på rådatan. Um, men ingen annan får ju lov att använda den här datan. Så då tänkte vi att då ger vi oss in och så gör vi det här eh, på global skala. Och det, första, det är två grejer man måste lösa. dem. Man måste lösa skalbarheten i att samla in bilderna. Eh, och då är vi på en crowdsourcing eh, eh, session här, så ni kan gissa hur det går till. Och Den andra grejen man måste lösa det är skalbarheten i att, att plocka ut information från de här bilderna. Eh, en, en bisarr situation. Eh, ganska nyligen så gick Apple ut med att de, har 000, de ska anställa 4 000 personer till eh, Apple Maps i Indien. Och Man kan gissa själv vad de här 4 000 personerna ska göra i en byggnad i Indien. Jo, de ska sitta och titta på bilder och manuellt plocka ut kartdata. Man måste automatisera den processen, så det är steg två. Um, <hör> Och, eh, här är en av mina favoritbilder. Eh, vi har faktiskt eh, överanvänt den på vår webb för att den är så himla... Det är ett fint foto. Den visar också på... Detta är Lesotho, ett eh, litet kungarike i Sydafrika som är Afrikas bäst kartlagda land för att de har haft en sån här community effort och i, i ett antal år. Och de börjar med satellitbilder, ritar in alla vägar och alla såna här grejer uppifrån som man kan se från luften. Eh, och Sen behövde de detaljer. För två år sedan bytte de från satellit till gatubilder. Då går folk runt omkring med sina telefoner, sina paddar, eh, vad de paddor, har, actionkamera, samlar in bilder på gatunivå. Och så redigerar de kartan baserat på det. Och det, är, eh, det finns fantastisk kartdata i Lesotho nu. På grund av att en, en liten grupp individer är där aktivt och, och tar bilder och jobbar med denna datan. <hör> Vi har också gjort projekt med Världsbanken och kartlagt Dar es Alam. Vi har gjort projekt med Röda Korset på Haiti och runt omkring. På många ställen i världen där det inte finns några kartor alls. Här är ett exempel från någon helg sedan i Bryssel. Vi gjorde ett litet photo walk, liknande som vi tänkte göra idag, på ett campus. Och Ni ser där det är så här små pinnar med en liten grej ovanpå. Ni får se den sen, jag glömde ta upp den i väskan. Men det är så här små 360-kameror. Den kostar 200 dollar. Man kan sätta den på en selfiepinne och så kan man gå runt med den. Så har man en street view-rigg som tar 360 graders bilder, men som man kan stoppa ner i fickan när man är klar. Och De har då mappat ett helt campus på en timme eller två med hjälp av de här kamerorna. Men det vanligaste är att folk sätter sin telefon i bilen, till exempel, sätter upp smartphone i framrutan eller sätter actionkamera på taket eller motorhuven, vad man nu vill. Och sen så har vi en del som kör professionella riggar också såklart. Och tittar man då på skalbarheten, så är det där vi kommer in. att Min bakgrund är bildanalys, Så Jag har jobbat i princip hela mitt liv med att känna igen saker i och bilder. Och, och det är det vi gör här då också. Så att vi känner igen skyltar och alla möjliga olika grejer i bilden. Och då kan man få den här skalbarheten som gör att man kan ta all data som är insamlad fram till idag och så gör man en ny karta med all informationen en timme eller en dag senare. Och man behöver inte ha 4000 personer som sitter manuellt och redigerar. Konkret exempel här. Detta är LA County, Los Angeles, som behöver göra inventering av sina skyltar, som ni såg lite markerade där. De behöver veta var deras skyltar är och att de fortfarande sitter uppe. Och Då kör de runt, personalen med sina iPhones, i framrutan på bilen en gång i månaden. Och så får de ut kartdata, som ni ser där i slingan, den gröna linjen som de har kört. Och De gör ju detta för att de är livrädda för att bestämda bli om det skulle vara en olycka och skyltarna inte sitter rätt så är det väldigt, väldigt dyrt för kommunen, eller vad det heter, uh, Och Detta sker helt automatiserat och bilderna ligger då sedan fritt tillgängliga för alla andra att använda till vad de nu vill. <coughs> och hur vet vi då var skyltarna står någonstans? Jo, bakom allt det här. så att Om jag nu går ner för gatan här och tar bilder med min iPhone så skapas en 3D-modell utifrån de här bilderna och med hjälp av den så kan vi positionera saker och ting som vi hittar i bilderna och göra om dem till kartat med latitud och longitud. Och Detta sker automatiskt. Då. Och då. Sen så vill vi veta vad är de olika grejerna i bilden. Och Här kan ni se att vi markerar trottoarerna i blått, vägytan i lila, bilar, träd, personer, cyklar, vad vi nu skyltar, vad vi nu kan hitta i, i bilderna. Och Kombinerat med 3D-rekonstruktionen kan vi också säga var de här träden, eller skyltarna eller trottoarerna står någonstans. Och Hela poängen här, som jag sa i början, är att alla ska kunna använda de här. Så Vi är inte knutna till någon kartplattform på vår webb. Och I våra appar så använder vi OpenStreetMap för att vi gillar det projektet. Men eh, man kan använda våran data på vilken kartplattform eh, man vill. Och alla kan använda den. Bilderna är licensierade med Creative Commons. Så att, eh, Man kan ta bilderna och sprida dem, lägga dem på sin webb, vad man nu vill göra. Eh, och Det vi tar betalt för är när vi tillhandahåller tjänster ovanpå den här datan. Uh, här är ett exempel på vad man kan göra om man är intresserad av att uh, jämföra före-efter. Man ska kanske göra något arbete eller man bara är nyfiken på att se hur såg den här platsen ut på vintern jämfört med sommaren, till exempel. Och det är inbyggt i systemet för att alla bilder samlas in, alla bilder rekonstrueras i ett och samma 3 d system. Så jag kan gå in här och klicka på två bilder. Uh, jag får förslag på andra bilder som, uh, som är tagna uh, med samma vy. Och så kan jag jämföra dem sida vid sida, um, <coughs> som ni ser här. Och det här sker automatiskt. Då, så att Om ni kör ner för gatan så här en gång i månaden så kommer ni kunna jämföra. Eller om det ska vara vägarbete på en gata så kan ni ta några bilder innan och så kan ni ta några bilder efter och så kan ni kolla att kommunen har återställt det och gjort det fint igen. om ni vill. Vem som helst kan ta bilder. här. Det är inte så att det måste vara någon auktoritet som samlar in det. Här. Detta är vanliga mobiltelefonbilder på en cykelväg. Den här datan finns också tillgänglig på vår webb. Alla skyltdata, alla grejer vi plockar ut och bilderna är fritt tillgängliga där. Och här är, ett exempel, faktiskt. Det här är det senaste exemplet. Det är en kille som började för några dagar sedan att eh, dra ner bilder, gatubilder på olika eh, stadsmiljöer runt omkring i hela världen. så Han har vissa städer som han är intresserad av att tracka på stad.com. och eh, Då hämtar han bilder från Mappilare och så lägger han in det i, i sin karta. Och han använder en, en Google-karta här som man kan, kan man kan se. Och Den här tycker jag är jättekul. Det här är då, eh, en tjänst i USA där de gör eh, appraisals. De, de värderar fastigheter. Så att det är en, en tomtkarta här med liksom lila polygoner. Och klickar man på en, en tomt så får man se bilder som tittar på den tomten. Och Så kan då eh, banken eller, eller någon annan sitta och säga att ja, vi ska nog värdera den här fastigheten. så Och, så. Um, och Det enda de har gjort här är att de har kört runt med en actionkamera på, på en bil. Företaget som tillhandahåller den här tjänsten. Um, Okej, okay, det var den snabba genomgången. Uh, Mapillar heter appen, så ni som tänker vara med sen på sessionen kan ju passa på att installera den nu. Um, iPhone och Android finns i de vanliga butikerna och så ses vi här utanför, eller hur? Ja, bra. Tack.